Sådär. Hej allihopa. Välkomna till den här presentationen av företaget Comintelli. Jag hoppas att jag ska kunna berätta lite varför det är en väldigt bra idé att investera i aktier i oss. Lite kort om mig själv först. Jag är vd och medgrundare till Comintelli. I grund och botten är jag civilekonom från Handelshögskolan i Stockholm. Jag jobbade ett år på Exportrådet i Madrid direkt efter studierna. Och sen jobbade jag några år på Ericsson därefter. Och det var där jag började jobba med de här typerna av frågorna. Jag slutade som chef för Ericssons koncernstabsfunktion för affärsinformation. Och det var där jag träffade några kollegor. Så tillsammans så bildade vi Comintelli 1999. Och det är alltså nästan 19 år sedan. Och har man hållit på med någonting i 19 år, då tänker ni att då måste man verkligen gilla sitt jobb, eller hur? Och lite så är det faktiskt. Jag brinner verkligen för de här frågorna och jag tycker det är jätteviktigt med det vi jobbar med. Så att jag tänkte att jag skulle börja lite med att innan jag går in och beskriver vad själva företaget gör, så ska jag berätta lite varför jag tycker det här är så viktigt. Se om det här fungerar. Så. Vad tänker ni när ni ser de här företagen på vänster sida här? Vad har de för någonting gemensamt? Ja, precis. Det här är alltså jättestora företag, har varit jättestora företag som har varit dominerande i sina branscher, varit bland de största inom sina områden. Men på väldigt kort tid, 10 år, mindre än 10 år, i vissa fall ännu kortare, så har deras positioner raserats. Ofta för att de har missat någon typ av signal i omvärlden. Och det här har gått väldigt fort. Mycket fortare än någonsin tidigare i historien. Så har de här, alla har inte helt försvunnit, men många har faktiskt helt försvunnit på så kort tid för att de inte haft koll på sin omvärld. Men samtidigt är det så att någonting som är ett hot för vissa företag och innebär död kan ju också vara en möjlighet för andra typer av företag som ser möjligheterna i omvärlden. Och här ser ni en lista på företag som ni säkert också känner igen som väldigt snabbt, på också väldigt kort tid, 5-10 år så kommer de upp de här företagen och tar dominerande ställningar, blir jättestora, jättefort. Och lite... Poängen med det här det är att omvärlden förändras otroligt snabbt. Mycket snabbare än någonsin tidigare i historien. Företag kommer och går och utvecklas. Samtidigt som det då finns otroligt mycket information i omvärlden. Det känner ni säkert igen allihopa här, att hur mycket information det finns. Så att om ni känner igen er i de här bilderna. Då kommer ni förstå lite också vad det är som driver efterfrågan i det som vi gör på Comintelli. Och vad gör vi då på Comintelli? Comintelli är ett svenskt mjukvaruföretag. Vi grundade som sagt 1999 som en spin-off från Ericsson. Idag sitter vi faktiskt i Kista Science Tower så att vi sitter ironiskt nog väldigt nära Ericsson. Vi erbjuder en molnbaserad tjänst för omvärldsbevakning, omvärldsanalys som vi kallar för Intelligence Today. Det är en software as a service, eller SaaS som det kallas för också. Vi finns idag, vi har kunder i 12 länder idag, framförallt i norra Europa. Och det är mest Sverige, Finland, Belgien, Holland, Tyskland som vi har kunder. Och även i USA också. Vi har en bra återförsäljare i USA som redan har hunnit skaffa en massa kunder åt oss. Så att vi är internationella. 80% av vår omsättning kommer redan ifrån affärer utanför Sverige då. Vi är ett väldigt erfaret och kompetent team som har jobbat tillsammans länge. Här uppe ser ni vår ledningsgrupp. Marika längst till vänster är ansvarig för våra customer operations så att hon ser till att våra kunder är nöjda, att vi levererar det vi ska och att de förhoppningsvis förlänger och utökar med tiden. Christian har jobbat i branschen väldigt länge. Han är vår sälj- och marknadschef, ser till att vi får in nya kunder hela tiden. Och sen har vi Anders. Anders är vårt tekniska geni, kan man säga. Han har varit med från början också, så han är en av medgrundarna. Tar hand om hela vår tekniska plattform.
Och sen är det jag själv också, och jag jobbar väl lite, kan man säga, gränslandet mellan marknad och produktutveckling. Se till att omvandla kundernas behov till produkter. Och vi är idag 17 personer på Commintelli och har en väldigt låg personalomsättning, så att många har varit med länge. Många kan det här, erfarna i den här branschen. Och vad är det då som Intelligence Today gör för någonting? Jo, Intelligence Today tar information från en massa olika ställen, konverterar det till ett och samma format, samlar in det till en plats och sen så omvandlar det till ett mer organiserat, strukturerat format, kan man säga. Så att det blir lättare att sortera, det blir lättare att visualisera och analysera den här informationen så att man kan se trender och mönster i informationsflödet. Och vi kallar det här för att vi erbjuder våra kunder en insiktsmotor som blir lättare för dem att hitta, nå insikter och se någon sorts mening i informationsflödena. Det här har gått väldigt bra. Vi har flera gånger fått priser för vår mjukvara och vi har redan idag tusentals användare som sitter och använder de här systemen i olika företag. Och lite närmare hur det här fungerar då. Som jag sa så tar vi in information både från externa källor, men inte bara från webben. Det är många företag i det här som bara jobbar med webbinformation. Vi tar in också information från analysföretag och marknadsundersökningsföretag, patentdatabaser, alltså olika typer av system där man faktiskt köper information som är relevant och tar in till företagen. Plus att vi kombinerar det här med intern information också. Så företagens egna analyser och presentationer, deras egna information som ligger på deras egna intranät och e-mail och så vidare. Så att man får verkligen en sammanhållen bild av sin omvärldsinformation. Och sen tar vi in det i mitten här, i Intelligence Today. Det är där själva, man kan säga, intelligensen ligger. Vi jobbar väldigt mycket med avancerad sökmotorteknologi, artificiell intelligensteknologi för att processera den här informationen då. Så att den automatiskt kategoriseras, klassificeras, indexeras upp och man kan lätt sortera upp det då i olika ämnesområden. Vad handlar det här informationen om? Vilket bolag, vilken teknik, vilken marknad och så vidare. Så att det blir lätt att hitta. Och sen sista delen är det här då att när vi väl har tagit in allting från olika källor, olika konnektorer, processerat upp det, så gäller det att se till att det når ut till rätt beslutsfattare då. Och där jobbar vi också med olika mekanismer så att det lätt ska komma ut via till exempel mobiler eller e-mail eller andra IT-system då, så att man får det i sitt dagliga arbetsflöde. Så fungerar det lite grann. Och idag så har vi tre versioner av Intelligence Today. Vi har först den lilla enkla versionen som vi kallar för Professional. Den är tänkt för lite mindre grupper, mindre team. Lite begränsad i funktionalitet, men bra för att komma igång med sin omvärldsbevakning. Sen mellanversionen kallar vi för Elite. Den är tänkt för lite större team, 10-100 personer kanske, som jobbar och analyserar informationen. Och sen den stora fullskaliga versionen då, som vi kallar för Enterprise. Och den kan oftast går den från 50-100 användare ända upp till tusentals användare hos våra allra största kunder. Och det som är lite nytt då i vår strategiomläggning som vi gjorde 2015, det är att just att vi har paketerat programvaran på det här sättet. Innan 2015 så hade vi egentligen bara den högraste varianten. Vi gjorde ett jätteavancerat system som kunderna var jättenöjda med. Men vad som hände var att det var oftast väldigt kundanpassat. Vi gjorde allting precis som kunden sa och la till en knapp där och fixade och donade. Så att kunden blev nöjd, men vi hade väldigt svårt att växa. Blev som ingen skalbarhet i den här affären. Och det har vi ändrat med de här två nya Elite och Professional-versionerna. Det gör också att vi får, man kan säga, en instegsvariant. Vi kan börja med bara 3, 5, 10 användare och sen växla upp till tusentals användare. Och så att vi liksom får bort de här jättelånga säljcyklerna. Förut så var vi tvungna att sälja in jättestora system och det tog lång tid. Men med det här så märker vi att vi får in mycket snabbare nya kunder. Och prismodellen för det här då, det är som alla SaaS-företag egentligen baserat på antal användare.
Ju fler användare som finns i systemen, desto mer tjänar vi. Plus licensperiod då. Ju längre avtal, om det är 1, 2, 3 år, så rullar det där vidare, så tjänar vi pengar kontinuerligt på det också. Sen gör vi lite tjänster och sånt också, implementation och support också. Men den stora delen av intäkterna utgörs av licensintäkter då. Och det här är väl kanske en bild av vår allra största tillgång. Våra kunder. Vi har kunder i många olika branscher. Framförallt skulle jag ändå vilja säga att det är i branscher som är väldigt snabbföränderliga. Antingen det händer väldigt mycket i deras industrier. Eller så är det branscher där det finns väldigt mycket ostrukturerad information att hantera. Så de två scenarierna ligger ofta våra kunder i. Och vi jobbar med stora företag som Akzo Nobel, Ericsson, Essity, Telia, Tetra Pak och hjälper dem med precis de här typerna av frågorna. Och jag tror att en fördel med det här det är att när man väl har implementerat Intelligence Today och satt sina källor och sin omvärldskarta så uppstår det oftast, man ska säga, inlåsningseffekter. Att allting rullar in, det flödar på, så är det lite svårt att byta ut det här till ett annat system. Så att många av de här kunderna som är här är kunder som vi har haft i många år. I vissa fall 10-15 år. Jag tror att Telia och Tetra Pak har vi haft i mer än 15 år. Så att det här är någonting som när vi väl har fått in en kund så har vi dem oftast väldigt länge. Marknaden, jag tänker inte säga jättemycket om det här, men egentligen alla IT-analysfirmor som tittar på den här marknaden konstaterar bara att det här är någonting som växer hela tiden. 24,5% har jag tagit från det här företaget, men jag vill bara illustrera att det här är någonting som växer, som ni säkert förstår. Och framförallt i Nordamerika, den marknaden är den som ökar mest. Sen några korta ord om våra konkurrenter också. För det finns rätt mycket företag i den här branschen som jobbar med olika typer av, man kan säga, mediebevakning då. Och ni kanske känner till några av de här, Meltwater, Cision, Retriever. En del kunder jobbar med gratis Google Alerts för att få sin omvärldsbevakning och så vidare. Och det är jättebra att man liksom har för att ha koll på omvärlden. Men det är inte riktigt de som vi konkurrerar med, utan vi samarbetar ofta med de här. För oss är de här företagen som jag nämnde mer, man ska säga, inflöde av information. Det vi är duktiga på är att processera det här och analysera det och få ut det till rätt målgrupper, presentera det på ett snyggt sätt. Så att vi tillför mer värde än vad de här andra företagen gör. Så att några av våra konkurrenter är mer företag som finns i USA, och jag har listat några här. Northern Lights och Cypher Infodesk. Det finns ett företag i Finland som heter Embrain som också har en liknande lösning till det här. Så att det är mer, så att säga, efter att informationen har kommit in och hur man behandlar det som vi tar hand om. Och lite om våra mål då. Som jag sa så... Vi tuffade på ganska bra. Vi var ganska nöjda med att ligga runt 8, 9, 10 miljoner i omsättning. Vi hade bra kunder, en bra team och så vidare. Men sen sa vi 2015 att då ändrade vi strategi. Då blev vi mera målbaserat. Vi jobbade med SaaS plus att vi gjorde de här olika paketen då av systemet så att vi skulle kunna komma in snabbare. Och det där har gett effekt då, som ni ser, att vi har börjat redan få tillväxt och ganska kraftig tillväxt de senaste åren, över 20%. Vilket är någonting jag tror vi kommer att fortsätta kunna hålla också. Vi har satt som mål att ha en omsättning på 50 miljoner till år 2021. Då. Och det tror jag verkligen är realistiskt. Och sen... Det vackra här lite är att ni ser att vi har ungefär 50 kunder idag här. Och vi har som sagt som mål att vi ska nå upp till 100 kunder. Alltså dubblera antalet kunder. Men bara för att vi dubblerar antalet kunder betyder inte det att vi måste dubblera antalet anställda och antalet kunder. Utan jag tror att vi kan nå det här bara genom att öka kostnadsmassan lite grann. Vilket betyder att det såklart finns väldigt höga marginaler för oss att få när vi väl börjar nå tillväxt här. Kort om erbjudandet då. Det är det här som vi går ut med nu. Vi emitterar 1 miljon aktier nu för 690 kronor styck. Så att vi tar in totalt 6,9 miljoner kronor till en värdering på 44,8 miljoner.
Och tanken är lite att vi ska noteras på Spotlight. Vi har blivit godkända av dem och planerad noteringsdatum där är den 19 november. Så att det är det vi är ute och söker nu. Och de här 6,9 miljoner kronorna då, vad vill vi använda det till? Jo, det är ju framförallt sälj och marknadsföring. Vi har en bra produkt, ett bra team, men historiskt har vi lagt kanske 2-3% av vår omsättning på marknadsföring. Medan kutymen kanske i mjukvarubranschen är att man lägger 10-15% av sin omsättning på marknadsföring. Så att för oss skulle det innebära att vi kanske lägger drygt 2,5 miljoner kronor per år. Om vi kan göra det de närmaste åren på ren marknadsföring så tror jag det kommer att få otroligt bra effekt. Lite kort om styrelsen också. De här personerna har jag till min hjälp. Och det här är också ett väldigt erfaret och kompetent team. Vår styrelseordförande Pelle Hjortblad som kom med 2015. Han har bland annat varit vd på Paynova, tog dem till börsen. Han har varit vd på Projektplatsen också, som väl lite betraktas som ett av de första SaaS-företagen i Sverige. Idag sitter han som styrelseordförande i 2 noterade bolag och han är ledamot i ett par andra bolag också. Så att han är väldigt skön att ha med sig. Sen har vi också Lennart Grabe som var min chef på Ericsson. Han har varit med i styrelsen ända sedan början. Också otroligt kompetent, har suttit i många styrelser. Han var ju vd för Posten tidigare och även har varit vd för Svensk Hypotekspension. Så han har varit med länge. Och sen har vi Thomas som är vårt finansgeni kan man säga. Han har varit ekonomichef på en massa finansbolag innan. Och Mats är marknadschef på Telenor idag. Så att han är duktig på allt som har med marknadsföring och försäljning att göra. Så att bra personer att ha som bollplank. Och till sist då, sammanfattningsvis, varför är det en bra idé att investera i Comintelli? Jo, det är de här 3 sakerna som står här uppe. Vi är ett kompetent, erfaret team. Tillsammans har vi tagit fram en väldigt avancerad, prisbelönt mjukvara. Den finns på plats redan. Vi har fantastiska referenskunder. Det är inget som vi hoppas att vi ska få, utan de finns på plats. Och vi har visat att vi faktiskt löser ett behov på marknaden. Så att det är check på den också. Och sen den tredje biten, det är att vi jobbar i mjukvarubranschen. Och det trevliga med mjukvarubranschen det är att det är väldigt skalbart. Det är väldigt lätt att reproducera det vi gör och sälja internationellt. Vilket betyder att marginalerna här när vi väl kommer igång med försäljningen kommer att vara väldigt goda. Så att, sammanfattningsvis så kan man säga att vi har kommit ända hit utan nästan någon marknadsföring. Och får vi in nu de här pengarna som vi letar efter så att vi kan börja marknadsföra oss så tror jag att potentialen för att växa är jättestor. Och jag hoppas att ni också vill vara med på den resan. Tack. Ni letar information på olika ställen. Men vad är det för information ni letar? Ja, det är en bra fråga. Jag tycker det. Nej, det är väldigt viktigt också att någonstans så alltså systemen och mjukvaran kan göra en viss sak, men det är väldigt viktigt att man vet vad man letar efter. Vad är det som är viktigt för det här företaget? Vad är viktigt för vår strategi och vad är det för konkurrenter vi vill bevaka så att man de instruktioner man ger till programvaran faktiskt kommer från någon som har tänkt till då. Mm. Det är väldigt lätt att organisera information och sortera, men någonstans måste man ha en tanke bakom det hela. Mm. Hur passar det här in i vår strategi och hur ska vi det här stödja säljteamet och så vidare. Vad har ni för gränser idag när det gäller informationssökningen?
Hur då, menar du, alltså volymer? Eller? Nej, jag tänker på ämnesområden. Det är väldigt alltså, brett faktiskt. Det måste vara det, för ni har inte så att den kunden vill ha det här, den kunden vill ha det här, utan ni har en bred sökning och sen kundanpassar ni det efteråt. Ja, det är rätt. Alltså, programvaran passar egentligen vilken bransch som helst, och så det är mer vad man föder den med som spelar roll. Men vad vi brukar göra hos våra kunder när vi gör en implementation, då bygger vi någonting som vi kallar för en omvärldskarta tillsammans med kunden. Där vi sätter oss ner och definierar de här sakerna. Vilka företag vill vi bevaka, vilka marknader, vilka produktområden, vilka teknikområden och så vidare. Så att man får en form av struktur, nästan som en bibliotekskatalog lite grann, så att man vet var sakerna ska hamna någonstans. Och sen jobbar vi med algoritmer och söksträngar då för att automatisera sorteringen av den här informationen. Så först har ni en slags allmän bevakning av trender, stora väsentliga trender som påverkar marknaden. Ja. Och sen specificerar ner detta på enskilda typer av företag. Exakt. I den här stora trenden finns den här minitrenden. Vad betyder den för vår kund? Och sen kan man välja att vilja, när man väl har hittat den trenden, då kan man välja att den vill bevaka lite mer kontinuerligt. Och då sätter man en bevakning på om det kan vara elbilar i Kina, det verkar trenda nu. Ja, då vill jag bevaka elbilar i Kina och få liksom varje vecka någon typ av informationsflöde kring det. Då. Ett sånt här företag som Ericsson, utan att du nu avslöjar hemligheter, vad kan de ha för intresse att få reda på vad som sker? Det är alltså, tre områden tror jag som våra kunder framförallt använder det till. Dels är det lite mer taktiskt då. Och då är det oftast i marknads- och säljprocessen. Bevaka konkurrenter, kunder, vad händer i branschen så att man är påläst när man är ute och träffar folk och sådär. Det är ett område. Det andra är i mer strategi- och affärsutvecklingsprocessen. Då tittar man på lite längre sikt. Vad tror vi kommer att hända om 5 år? Hotmöjligheter, trender och så. Och sen det tredje området, det är innovationsprocesser. Och då är det oftast forsknings- och utvecklingsavdelningar som tittar på tekniker och nya alltså utvecklingar inom det området som de vill ha koll på. Så det är de tre områdena tror jag, som kunderna använder det till mest. Så konkurrentanalys eller konkurrentuppföljning, det är en av de viktiga bitarna i det här? Ja, det är det. Det är det absolut. Och då kan man välja att titta på konkurrenter antingen ur ett så att säga, kortsiktigt perspektiv. Vad har de för priser, erbjudanden och så vidare. Men även titta på till exempel vad har de för patent, vad anställer de för typ av personal. Vad verkar de göra, hur ser deras ledningsgrupper ut, hur förändras deras strategier och sådana saker. Så att man kan positionera sig lite bättre då. Och då är ni en neutral part. Ni kan hålla på med den typen av analyser eller till och med ta kontakt med just den där konkurrenten och få fram information. Men skulle Ericsson vända sig till kinesiskt företag och be att få reda på, skulle de aldrig få det. Men ni skulle kunna få det. Ja, inte riktigt. För vi gör inte själva analysen. Nej. Vi gör programvaran som möjliggör analysen kan man säga. Och antingen så har, om man nu har Ericsson som exempel, så har de egna interna analytiker som sitter och använder vår programvara för att stödja dem i analysen. Eller så kan det vara externa tredjeparts analysföretag som sitter och gör analyserna. Då. Så att vårt verktyg kan man säga stödjer analysen, men någon måste göra analysen också. Mm. Men du, när man har sådana allmän programvara och söker så här brett som ni gör, ni måste få fram ofantliga volymer. Ja. Hur katten hanterar ni dem? Mm. Lite genom att begränsa volymen. Ja. Och jag tror att det är viktigt att vi är inte de som kanske tar in miljoner dokument för att bevaka vad som sägs om ett specifikt företags varumärke någonstans. Det kan man göra om man är intresserad av PR och så vidare. Men våra kunder vill oftast ha så relevant information som möjligt. Vilket gör att man väljer ut att vi litar mest på de här källorna. Det här är de webbsajter eller bloggare eller experter eller analytiker som är bäst. Ja, men då tar vi innehåll från dem så att det vi får in här blir relevant. Vi vill inte ha massa skräp från alltså bloggar eller sociala mediekommentarer, Twitter och så vidare. Så att man försöker att redan när man tar in information begränsa det så att det blir så relevant som möjligt. Är det några speciella källor som är extra värdefulla att gå på?
Det är ju de stora nyhetsbyråerna, såklart. Alla de här, The New York Times och Dow Jones, Washington och Reuters och tidningar och sånt. De har ju oftast väldigt mycket trovärdighet. Men också märker vi med kunder att man går inte bara till publikationen, utan man går ibland till individer. Jag litar på analytiken Paul Smith som sitter och analyserar telekommarknaden för den här banken. Han brukar vara duktig. Han vill jag bevaka allt som han säger. Så att det blir väldigt specifikt. Någon sannolikhet att stora bolag som ni idag servar, du nämnde Telia här för till exempel och Ericsson, att de skulle ta över ett sånt här jobb, det är knappast tänkbart. Nej, jag tror inte det. Det är så specialiserat det vi gör. Mm. Jag tror att de vill hellre att vi tar hand om grundjobbet så att de kan ägna sig åt att göra analyserna. Vi så att säga filtrerar in, tar in informationen och sen så får de sitta och tänka vad betyder det här för oss då, sätta det i kontexten av deras verksamhet då. Så slipper de sitta och söka och ordna och kategorisera och så vidare. För den månadskostnaden ni hade under 40 000 kronor, det är ganska litet jämfört med vad en person med allting. Ja, precis. Det här är bara, det är bara för 25 användare. Sen går ju priset upp. Men så att stora företag som Ericsson och Telia, de kanske betalar så en halv miljon eller en miljon om året eller ännu mer. Beroende på hur många användare de är då, som tar del av informationen. För det hängde jag inte riktigt med i... Hur definierar man användare? Ja, men en sak är att verkställande direktören och hans stab får informationen, att den sen körs vidare neråt, det är en annan historia. Nej, det är rätt. Och en användare för oss, det är någon som kan gå in och faktiskt jobba med informationen. Mm. Det är en typ av användare, de har oftast lite mer funktionalitet. Mm. Sen finns det en annan typ av mer passiv användare som kanske bara konsumerar och läser informationen. Och det är en annan typ av användare. Och sen finns det en användare som är kanske de som är systemadministratörer då. De kan göra inställningarna och sökprofilerna och allt sånt där. Medan det är andra som bara konsumerar informationen. Så att det finns lite olika typer av roller i systemet som man kan ha då. Kan du nämna något exempel på hur viktig den här informationen har varit för något bolag? Jag vet att det är svårt för du har hemligheter. Ja. Eller du kan ta kanske en bransch. Mm. Alltså mycket, jag har inga konkreta exempel, men lite är det så här att vi har sett många exempel där man har fått in information om att en affär är på gång och man kanske får information om en konkurrent som gör att man kan anpassa sitt anbud lite utifrån signaler man har fått och sen så gör man ett annat anbud som gör att man vinner affären. Sen hur mycket de som är hänförligt just i vårt system och hur mycket de har tjänat på det är lite svårt att mäta. Men det är ett exempel. Ett annat exempel som ofta används det är att en kund som vi har är ett holländskt företag som heter DSM. De jobbar mycket med olika typer av kemikalier och färg och sånt där. Men bara att där hjälper ju deras innovationscenter då att hitta rätt områden som de ska satsa på och vad är viktigast för oss i framtiden. Där har man använt mycket underlag från vårt system då för att fatta sina strategiska beslut. Men det är också lite svårt att kvantifiera på det sättet som du får. Vi hade ju en genomgång av Insplorion förut, hörde du den? Nej, jag missade det tyvärr. De har en sensor som gör att man kan öka strömuttaget ur batterier väsentligt genom att man optimerar på ett annat sätt än de grova riktlinjer man har idag. Ja. Det kan ju betyda otroligt mycket för bilindustrin och användning av batterier nu. En sån information, någonting ni skulle kunna hitta och förse industrin med, batteriindustrin med, som skulle lägga om kraftigt i världen. Ja, om man hittar om man hittar tidigt signaler i det här bruset, för det kan vi hjälpa till med, att de här orden förekommer väldigt mycket plötsligt, så skrivs det mycket om det här. Sånt kan vi hitta snabbt då. Eller konkurrenten verkar som de håller på att bygga en fabrik i Brasilien nu, de har patent inom det här området nu. Så att man väldigt tidigt får de här signalerna och gör att man kan ställa om då. Det skulle man nog kunna hitta exempel på. Du visade förut en bild på ett antal stora världskoncerner som i stort sett inte försvunnit men i alla fall gått ner häftigt. Och ett antal nya bolag som har kommit till. Vi har inte existerat så många år men bara växer som bara den. Ja.
den här informationen ni tar fram, den skulle alltså kunna ge föraningar för många företag. Ni måste ändra på er för att titta, detta är trenden. Ja, och det är de stora viktiga sakerna er information kan ge. Det kan det definitivt göra. Sen är det lite så att systemet kan hitta att titta här verkar det hända någonting. Eller som Kodak till exempel. Ja, nu börjar folk ta mycket foton med digitalkamera och man behöver inte ha filmrulla längre. Sånt kanske de såg att det höll på att hända, att fotografering digitaliserades. Men sen gäller det att cheferna faktiskt tar beslut om att ställa om verksamheten. Mm. Och det kan ju vara svårt att göra. Man får, som de gjorde, de tjänade ju grova pengar på att sälja de här filmrullarna. Ja. Då kan det vara svårt att ställa om till någonting nytt även om man ser att det kommer. Och så säger det pang plötsligt en dag och då går det jättefort. För det innebär att ett företag kan mycket väl se sina trender men inte själva känna att de är övertygade. Men när ni presenterar ser ni det här händer inte bara i USA, Australien likadant, Kina likadant. Att de får den där extra puffen som gör att vi måste göra något nu. Mm. Nej, precis. Så förhoppningsvis så kan vi presentera lite mer faktabaserade underlag som titta där här pilarna går åt det här hållet. Det är inte bara en magkänsla som man har att det här håller på att hända, utan vi kan faktiskt visa att det här med konkreta exempel. Vilket gör att man förhoppningsvis kan fatta de här besluten. Idag jobbar du i Sverige huvudsakligen. Ja, bolaget ligger i Sverige, men som sagt, vi har ju kunder i norra Europa och USA, så att 80% av våra kunder finns faktiskt utanför Sverige. Det är så pass redan. 80%, ja. För detta är en världsbusiness. Ja, och som jag sa, det spelar inte så stor roll vilken bransch man är i, utan det har blivit stora multinationella företag, som jag sa, som har problem med att hantera all den här informationen och där det händer mycket i deras branscher. Det har blivit naturligt att det har varit vår målgrupp hittills. Jesper Martell, vd. Du är med andra ord bara i början av din expansion. Exakt, det är nu det börjar. Härligt. Tack så mycket. Tack själv.